Tack Jesus, vi prisar dig. Vi lovar dig. Låt oss bara lyfta våra hjärtan upp till Jesus. Jesus, vi tackar dig för att vi får lyfta blicken upp till dig. Jesus, du är vårt hopp. Du är vårt allt. Och vi tackar dig för att vi får göra det till vår bekännelse idag, Herre. Detta som vi sjunger, att det inte bara är en sång med en härlig text, utan att det får gripa våra hjärtan, Herre. Jesus, vi älskar dig. Jesus, vi upphöjer dig. Jesus, vi ärar dig. Tack Jesus för att du i livets alla faser, i livets alla skeenden, i livets alla omständigheter, så bär du oss, Herre. Vi prisar dig, vi tackar dig för det, Herre. Vi lovar dig, vi tackar dig för att när vi skådar in i dig, så skådar vi in i fullkomligheten och in i den enda fullkomlighet som existerar, Herre. Så vi tackar dig. Där finns vårt hopp. När vi lyfter blicken och skådar in i ditt ansikte, Jesus. Där är vårt hopp. Och vi just nu så fäster vi våra hjärtan vid det hoppet, Herre. Därför att grundvalarna som skakar under våra fötter, Herre. Och vi undrar, vad är vår fasta grund? Vad är vår fasthet i den tillvaro vi har runt omkring oss? Så är det bara hos dig, Herre. Så vi tackar dig. Vi tackar dig för att vi får tala ut det, bekänna ut det. Jesus, att ditt namn är över alla andra namn. Jesus, att du med din nåd och din kraft lyfter oss och bär oss i dalgången, i dödsskuggans dal, men också uppe på bergstopparna, Herre, och alla faser däremellan. Vi prisar dig och vi tackar dig, Fader. I Jesu namn. Och all folket sa, amen, amen. Vänd dig om till din granne och så säger du, Jesus är med dig. Det kan betyda mycket för den du sa det till just nu. Du vet inte vad som rör sig i den människans liv. Och det är en sån stark sanning. Jättehärligt att se er alla här idag. Klockan 10 på morgonen. Jag försökte liksom göra ett inspel uppe i talarrummet där på att vem har kommit på det här med 10 egentligen. Men alla var emot mig så jag böjde mig på en gång. Så nu är vi här klockan 10 och det känns rätt, eller hur? Ja, underbart. Vissa är lite så tveksamma, men du är ändå här med kanske lite grusiga ögon och så vidare. Men ditt hjärta är öppet och ditt hjärta är vaket. Så jag ska tala till dig lite kort här på morgonen. Jag vill tala till dig om Guds rike och Guds rikes perspektiv. Att det är så viktigt i den här tiden vi lever i den här världen vi lever i, att vi som kristna, vi som troende har ett gudsrikes perspektiv. Det finns en dragningskraft, en gravitation som gör att vi i vår vandring här på jorden så dras vi liksom ner i allt det som pågår här på jorden. Och det är lätt att vi tappar perspektiven och allt det som liksom cirkulerar runt omkring oss, cirkulerar kring det som är i den här tiden och här i den här världen. Egentligen inget fel med det om vi behåller perspektiven. Vi behöver vara engagerade i den tid som är. Vi behöver vara engagerade i alla frågor som rör liksom samhället och politik och så vidare. Men en sak som är viktig att se och som vi också förstår när vi också får de himmelska perspektiven, att det finns bara en fullkomlig verklighet. Och det är den himmelska verkligheten. Och det är den vi får tag i när vi lyfter vår blick och när vi ser Jesus, skådar Jesus, tänker på honom och tänker på det som har med himlen att göra. Därför att himlen är verklig. Och vi som troende, vi som kristna, vi måste bära det hoppet i våra hjärtan. Bara för att ta den här svängen, vi behöver en ny regering. Vi behöver, och alla säger amen och jätteglada. Så är det, vi behöver en ny regering.
Men bara för att liksom ge dig ett litet himmelsperspektiv. Den regering som kommer och som vi då liksom längtar efter och vill ha, den är inte heller fullkomlig. Så risken är alltid att även om vi får den där nya regeringen så börjar vi liksom gnälla efter ett tag. Och då tänker vi så här, men Jesus borde ju bli statsminister. Ja, men han liksom, det är att du ställer Jesus där och Löfven där, och valet är ganska enkelt vem vi vill ha som statsminister. Men jag tror inte Jesus är kanske så intresserad av att bli statsminister så. Men kan det till och med vara så att efter ett tag så skulle vi även se lite fel i Jesus som statsminister? Att han fick inte till det där med pensionsupplägget, och han fick inte till det där med sjukförsäkring, och han fick inte till det där liksom helt rättvisa samhället. Men det finns en rättfärdighet, det finns ett himmelsperspektiv, det finns en plats där allting är fullkomligt och där allting är rättfärdigt och rättvist, och det är himlen. Så när vi nu ber för den här nya regeringen och när vi strävar efter detta, så låt oss också ha perspektiven rätt, att vi också har siktet inriktat på himlen, och att vi vet att på den här jorden kommer aldrig på det viset bli fullkomlig, men det finns en fullkomlighet, och att vi bär det i våra hjärtan, att den kommer till oss genom Jesus Kristus, och att vi kan utveckla det här Guds rikes perspektivet, därför att Jesus personifierar Guds rike. Han personifierar när han föddes ner till den här jorden och vandrade mitt ibland oss, så personifierade han allt det som har med Guds rike att göra. Han var fullkomligt rättvis, han lyfte de svaga, rörde vid de sjuka, helade de sjuka, befriade de fångna. Och på det sättet så, och också sa till sina lärjungar, predika om Guds rike. Predika och säg att Guds rike är nära. Guds rike är här. När han undervisade lärjungarna, så undervisade han lärjungarna om det här som har med Guds rikes perspektiv att göra. Och när han predikade på bergspredikan och lärjungarna kom till honom och han undervisade dem, Så är bergspredikans, essensen i bergspredikan är ju det som har med Guds rikes principer att göra. Den förvandling som sker i våra hjärtan när vi vandrar med Jesus, när vi tillåter den helige ande att göra sitt verk i oss. Det är underbart det skeende vi är i, och det som har skett här under våren med utgjutandet av den helige ande. Och att det också är ett formande i våra hjärtan av Kristuslikhet. Och när Kristuslikheten formas i våra hjärtan, så är det också ett uttryck för Guds rike. Så där vi går fram, berörda av den helige ande, förvandlade av den helige ande, så hjälper det oss att övervinna den här gravitationskraften som hela tiden drar oss ner. Och det hjälper oss att lyfta blicken och se in i de himmelska perspektiven. Så att vi också kan färga och forma vår tillvaro. Det som är din verklighet, den värld som du har runt omkring dig, med Guds rikes principer. Och det tar oss till Lukas evangelium. Så jag tar utgångspunkten från korset. Och då kanske du tänker så här, men Janne, kan du predika någonting annat än korset? Måste du alltid tjata om det där korset? Jag kommer alltid tjata om det där korset. Och du det är därför att det är så viktigt, det är så centralt, och på ett sätt så ut ur korset så flödar Guds
fullhet och allt det som har med evangeliet att göra. Allt det som har med Kristus att göra. Allt det som har med kärlek, nåd, försoning, vår vandring, vår platsen av upprättelse, platsen att bekänna sin synd, platsen för omvändelse och så vidare, den är vid korset. Så korset är kärnan, korset är centrum, korset är utgångspunkten för allt det som vi förkunnar. Och förhoppningsvis så kommer jag förkunna detta ända tills Jesus kommer tillbaka. Så Lukas 23. Lukas som är det tredje evangeliet. Lukas är skrivet. Lukas evangelium är skrivet av Lukas, läkaren. Han tror man var ju grek. Skrev det här ungefär på 60-talet någon gång. 60 efter Kristus. Det är ett av de synoptiska evangelierna. Och vad betyder det? Det betyder att det är Matteus, Markus och Lukas är de synoptiska evangelierna som är synkade med varandra. Det finns en samstämmighet däremellan. Det finns de hänger ihop på ett väldigt speciellt sätt. Och sen så kommer Johannes som sticker ut lite grann. På ett speciellt sätt också. Läs evangelierna. Evangelierna är fantastiskt. Det är fantastiskt att bara drunkna i evangelietexterna och låta det bara forma ens hjärta och verkligen tränga in i hjärtat. Och just den här texten kring Lukas 23 och de här rövarna som korsfäst tillsammans med Jesus. Det har funnits i mitt hjärta och bara rullat runt där i flera månader faktiskt. Och tänkt på olika fraser i den texten. Och det är så underbart att låta olika texter från skriften verkligen få utrymme i våra hjärtan. Så när du läser evangelietexterna, när du läser skriften, oavsett om du läser Gamla testamentet, Nya testamentet, evangelierna eller breven, så låt ditt hjärta vara öppet och låt den helige ande verka på ordet som du läser och plantera saker i ditt hjärta, därför att det är frön som sås in i våra hjärtan som förvandlar oss och förändrar oss och hjälper oss att mitt i livets verkligheter, mitt i livets krångligheter också behålla de här himmelska perspektiven som vi behöver behålla. Så låt oss läsa Lukas 23. Och så läser vi från vers 38 kan vi läsa. Och det finns inga bibeltexter på murarna idag tyvärr. Så du får öppna din bibel. Det är underbart att få öppna sin bibel. Det är fantastiskt att få läsa skriften. Oavsett om du har den i pappersform eller digital form. Så låt oss öppna skriften och läsa. Över honom fanns det också ett anslag. Detta är judarnas kung. En av brottslingarna som var upphängda där hånade honom och sa: är inte du Messias? Fräls då dig själv och oss också. Men den andre tillrättavisade honom och sa: fruktar du inte ens Gud, du som är under samma dom? Vår dom är rättvis. Vi får vad vi förtjänar för det vi gjort. Men han har inte gjort något ont. Och han sa det: Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Jesus svarade: jag säger dig sanningen. Idag ska du vara med mig i paradiset. Vilka ord. Och vilken bön som denna rövare ber. När jag har läst detta fram och tillbaks, upp och ner, och det har rullat runt i mitt hjärta och i mitt sinne, och jag har tänkt på den här lilla strofen: Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt
rike. Den här rövaren bad om en tanke, men fick en plats i himmelriket. Precis på gränsen till evigheten. Och jag tänkte, när jag läste det här, så förundrades jag över Jesu konkreta som svar till den här rövaren. Vi vet ju inte exakt vad han har gjort. Han kanske har gjort förfärliga saker. Kanske har gjort hemska saker som har sargat och sårat massor av människors liv. Och så hänger han där, uppspikad på korset, korsfäst. Och där och då inser han någonting. Han gensvarar på den andra rövarens, kanske hans kompis, det vet vi inte. Eller en främling som har fått samma dom. Och han tillrättavisar honom och säger, fruktar du inte ens Gud? Förstår du inte att vår dom är rättvis? Vi har gjort oss skyldiga till det här straffet. Men han, med skylten, judarnas konung, han är inte skyldig till någonting. Han har inte gjort något fel, men tar ändå detta straffet på sig. Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Vilken trosbekännelse. Den lilla bönen innehåller en hel trosbekännelse. Men jag tänkte, vad skulle jag ha svarat? Vad skulle mitt gensvar vara till en sån bön, en sån människa? Och jag tänkte, förmodligen långt bort ifrån det som Jesus svarade. Därför att vi är så färgade av andra principer och andra perspektiv än vad Guds rike vilar på. Förmodligen så hade jag gett honom något slags arga snickarens svar. Men kan ju inte komma nu. Allt det du har gjort, fattar du inte vad du har gjort, människa? Du har ju ingen plan för ditt liv. Du har ju liksom sabbat allt här. Och så kommer du nu och tror att vi bara ska fixa till allting. Men det här går ju inte. Du kan ju inte bara tänka att vi, att allt bara ska bli ordningsställt på det där viset. Du har ju sabbat allt. Nu får du fixa till det här själv. Du får ju ta ansvar för ditt liv, människa. Typ lite så. Kanske lite cyniskt. Lite känslokallt. Därför att jag tänkte på den cyniska attityden som vi kan få mot människor. Speciellt om du jobbar med människor som kan vara lite böka så där. Det är så lätt att bli cynisk. Att bli känslokall och hård. Och den här gravitationen som vi talade om. Du dras ner i någonting och du får perspektiv och attityder och inställningar som inte är himmelska, utan som är färgade av någonting helt annat. Ja, men han måste väl ändå, det är väl rätt att kräva ansvar? Absolut. Helt rätt. Men det fanns någonting i den här rövarens bön som berörde Jesu hjärta. Det fanns någonting där. Det fanns en insikt om att han faktiskt hade sabbat allting. Det fanns en ödmjukhet, det fanns en attityd. Till skillnad mot den andra rövaren som var hånfull. Här fanns en insikt om synd. Här fanns det en insikt om att jag är inte värdig. Det är kört för mig. Men Jesus, tänk på mig. Jag blir så gripen av det här. Tänk på mig när du kommer
till ditt rike. Den bekännelsen är, det finns ett rike bortom detta, bortanför det här korset, bortanför mitt eländiga liv, bortanför allt det jag har sabbat, allt det jag har sårat, allt det jag har trasat sönder, så finns det ett rike. Det vill säga, det finns hopp för mig. Men bara i honom som hänger vid min sida. Mitt liv är fullkomligt beroende av han som är korsfäst vid sidan om mig. Det finns inget hopp utanför det. Det finns ingen nåd utanför det. Därför att i oss själva, och den här rövaren visste det, i mig själv, finns det inte någon rättfärdighet som räcker fram. I mig själv är jag fullständigt ovärdig. Och därför så måste jag, för att få tag på den här nåden, för att få tag på det här hoppet, fullständigt kapitulera. Fullständigt göra mig beroende av den här mannen som är korsfäst vid min sida. Där det står en skylt ovanför hans huvud. Judarnas kung. Han bekänner också: Jesus, du är en kung och du har ett rike. Så Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Jesus, som bara en tanke är nog, Jesus. Bara en tanke skulle trösta mitt hjärta i den här stunden. Och med den attityden, och med den insikten, och med den inställningen, så öppnar Jesus hela himmelriket. Inte för att han var värdig det. Inte för att han hade gjort rätt för sig på enligt mänsklig rättfärdighet. Men Guds rättfärdighet är så mycket högre, är så mycket längre, så mycket bredare, är så mycket djupare än allt det som är vår egen rättfärdighet och vårt eget rättvisetänkande. Guds rikes perspektiv. Så vad skulle du ha svarat? Låt den frågan sjunka in i ditt hjärta. Och låt det avslöja dina attityder. Våra attityder mot människor, mot varandra. Migrationsverket skulle ha svarat någonting helt annat. De skulle ha ställt 324 följdfrågor. Kan du redogöra för treenigheten? När infaller, på vilket sätt räknar man ut hur påsken infaller? Hur många av oss kan räkna ut när påsken infaller? Det är jättekomplicerat. Det är typ den första söndagen efter den första fullmånen, efter, inte våffeldagen, utan vårdagsjämningen. Och då tänker jag, men vem har tänkt ut det där? Alltså? Det är ju jättekomplicerat. Och nu börjar någon tänka på våfflor här. Ja, våfflor. Men det är en perfekt sommarmat. Så våfflor ska vi göra när vi kommer hem. Glöm våfflorna där nu. Det är vårdagjämningen. Så vad har vi för perspektiv? Vi måste ha Guds rikes perspektiv. Vi måste tänka som, lära oss att tänka som Jesus tänker. Lära oss att få de himmelska perspektiven. Och också veta om att vi alla, oavsett vad du kallar dig, pastor, profet, apostel, snickare, bilmekaniker, sjuksköterska,
eller vad du än är för någonting, att vi alla lever under den här gravitationen som drar oss ner i det mänskliga, i det världsliga, i det ofullkomliga tänkandet. Därför måste vi hela tiden balansera och reglera detta med att fylla oss med Guds ord. Och låta den helige ande verka på våra hjärtan. Det finns tre krafter i mitt liv som hjälper mig att tänka rätt. Ja, det är, kan man ju säga, det är Fadern, Sonen och Anden, men jag tänkte på tre andra. Det är Guds ord, det är den helige ande och det är min fru. Tre krafter där man får omedelbart få reda på om man tänker fel i något stycke. Så de liksom balanserar upp en. Ordet och anden hjälper oss att förstå Guds rikes perspektiv och principer. Att Guds rike vilar på en annan grund än vad grunden är här i detta jordiska liv. Det är så viktigt att tänka på. Så återigen. Vad skulle ditt svar ha varit? Hur skulle du ha agerat? Igen, vi vet ju inte vad han hade gjort. Kanske hade gjort förfärliga saker. Kanske stod det drabbade människor runt korset som hade drabbats av den här rövaren och tänkte, Jesus, du är helt fel här. Det här är inte rättvist. Men det finns en annan nåd. Det finns en nåd som är himmel, som når mycket längre än vårt mänskliga tänkande. Och det är den nåden som vi måste lära oss. Och det handlar inte om ansvarslöshet. Det handlar inte om att inte liksom ta ansvar och göra rätt för sig, utan tvärtom, så fostrar den oss att göra det. Så tre korta saker som jag tänker på att vi behöver få in i våra liv som har med Guds rikes perspektiv. Och det första hittar vi i Lukas 13. Hänger du med? Talar jag för sakta? Ska jag tala fortare? Nej. Ska jag tala högre? Nej. Okej. Okay. Det är lite bibelsöndag här. Och jag vill inte forcera det här budskapet, utan bara så det in i ditt hjärta. Och så får du bara bearbeta det. Är det någonting som du kan tänka på i sommar? Kom på ett bra svar på den där frågan. Hur skulle du ha reagerat? Och där inser vi, ju mer jag har tänkt på den här frågan, så inser jag, Herre, förbarma dig över mig. Jag är så, man hamnar i ett världsligt tänkande som ibland är så, som skjuter så snett i förhållande till Guds rikes perspektiv. Och min första punkt kring detta som har med Guds rikes perspektiv är att i det lilla ryms det stora. Och i Lukas 13 och 18-21 så läser vi om senapskornet och surdegen. Och Jesus säger så här: vad liknar Guds rike? Vad ska jag jämföra det med? Det liknar ett senapskorn som en man tar och sår i sin trädgård. Det växer upp och blir ett träd, och himlens fåglar bygger bo bland grenarna. Vidare sa han: vad ska jag likna Guds rike vid? Det liknar en surdeg som en kvinna tar och blandar in 3 mått mjöl tills allt har blivit syrat.
det här är ju långt ifrån vad vi skulle tänka om Guds rike. Vi tänker på något stort, fantastiskt, magnifikt, liksom guldskimrande. Jesus säger två saker. Han säger senapskorn och surdeg. Någonting så litet och oansenligt. Vi jagar ofta efter det stora och spektakulära. Och därför, kanske just därför, så missar vi ibland målet. Vill du göra någonting stort i Guds rike, sök det som ser så litet och obetydligt ut. Så att ingen ser det. Ingen märker det. Jesus säger, störst är den som tjänar mest. Störst är den som tvättar någons fötter. Störst är den som kan böja sig ner och betjäna i det lilla, i de små sakerna. Senapsfröet, minsta av alla frön, men har en växtkraft i sig. Därför ska man aldrig, när vi bygger Guds rike och utbreder Guds rike, så siktar vi inte bara på de stora sakerna. Vi får i alla fall inte göra det. Ibland så kanske vi gör det. Utan vi måste också sikta på de små sakerna. Därför att i det lilla ryms det stora. Så när vi bygger Guds rike tillsammans, så låt oss så de här senapsfröna. Och kära vänner, låt oss aldrig förringa den ringa begynnelsen. Låt oss aldrig glömma bort att vårt missionsarbete eller vårt sociala arbete eller den här församlingen eller vårt flyktingarbete och alla arbeten som vi idag ser liksom stora, starka, växande började i det lilla. Börja med att någon fick i hjärtat att smuggla in en bibel in i Ryssland. Börja med att någon började resa. Samlas i de där små grupperna. I de där små hemmen. Alla små lägenheter som Carl Gustav har besökt. Alla de här rövarna som idag är pastorer över stora församlingar. Alla de här rövarhistorierna som Carl Gustav har. Nej, men i detta lilla, i den ringa begynnelsen, när någon fick en tanke, någon, en ingivelse i hjärtat att besöka den staden, den gruppen, den lilla församlingen, och där hos den pastorn som kanske var beredd att ge upp och tänka att men det här går ju inte, där kommer det en person fylld med den helige ande. Sår de här senapsfröna. Och idag är det församlingar, kanske med tusentals människor. Det är fantastiskt. Så när vi utbreder Guds rike, när vi bygger Guds rike, låt oss se till det lilla. Låt oss se till den där oansenliga mannen eller kvinnan, kanske helt uträknad av samhället och ibland helt uträknad av oss. Men att leva utifrån Guds rikes perspektiv, det är också att se med andra ögon. Det är att Jesus får röra vid våra ögon, så att i det där lilla och oansenliga så ser vi också vad Guds nåd och Guds kraft kan utföra. Det är så jätteviktigt detta. Annars kommer vi bara jaga runt efter det som ser stort och mäktigt ut. För att bli liksom mättade. Och det boostar bara vårt ego. Guds rike bygger på helt andra principer. Helt andra perspektiv. Tänk på mig när du kommer i ditt rike. Vilken bön. Det andra är att fokus enligt Guds rike ligger bortom det synliga.
kan gå till Kolosserbrevet. Kolosserbrevet kapitel 3. Ni som är bibelläsare vet att det talar om att lyfta blicken och söka det som är där ovan. Vers 1 och 2. Om ni nu har uppstått med Kristus. Vi är korsfästa, döda, begravda och uppståndna med honom. Så uppmanar oss skriften, sök då det som är där ovan. Där Kristus sitter på Guds högra sida. Tänk på det som är där ovan, inte på det som är på jorden. Ni har ju dött och ett liv är dolt med Kristus i Gud. När Kristus träder fram, han som är vårt liv, då ska ni också träda fram i härlighet tillsammans med honom. Döda därför era jordiska begär. Sexuell omoral, orenhet, lusta, ont begär och girighet som är avgudadyrkan och så vidare och så vidare. Och sen, ja, vi kan fortsätta, det här är så bra, vi kan fortsätta. Allt sådant gör att Guds vrede drabbar olydnadens barn. Bland dem vandrade också ni en gång när ni levde i dessa synder. Men nu ska också ni lägga bort allt detta, vrede, ilska, ondska, förtal och fräckheter från er mun. Ljug inte för varandra, ni har ju klätt av er den gamla människan med hennes gärningar. Och klätt er i den nya människan som förnyas till rätt kunskap och blir en avbild av sin skapare. Det enda sättet att döda de jordiska begären, det enda sättet att övervinna lusta och fångenskap i pornografi eller andra sexuell omoral som det nämns här, det är att lyfta blicken. Fästa blicken på Jesus, fästa blicken på korset och se liksom bortanför det som den här världen kastar på dig. Det som den här världen, byt fokus. Du kämpar med saker i ditt liv, byt fokus. Lyft blicken, se bortanför allt det som finns i den här världen. Förenas med rövaren på korset. Och säger Jesus, tänk på mig när du kommer i ditt rike. Förbarma dig över mig, Jesus. Där finns nåden, där finns upprättelsen, där finns befrielsen. Tillsammans med allt annat, själavård, förbön och så vidare och så vidare. Romarbrevet 12 och 2. Vi läser det också. Vi har en bibelsöndag här. Romarbrevet 12 och 2. Jag känner, jag vill inte liksom hetsa fram den här predikan och ropa fram den. Utan det här är någonting som bara ska få landa i ditt hjärta. Lugnt och stilla och bara bära dig genom sommaren. Romarbrevet 12 och 2. Anpassa er inte efter den här världen. Varför säger Paulus detta? Varför skriver han det här till romarna? Anpassa er inte efter den här världen. Utan låt er förvandlas. Det går att förvandlas. Det finns en förvandling som kan komma. Genom förnyelsen av ert sinne. Att tänka på ett annat sätt. Att drabbas. Att låta sinnet och tankarna drabbas av de himmelska perspektiven. Vad händer då? Jo, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja. Det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Så den här anpassningen som sker i våra liv. Och det är liksom en ständig vandring, en ständig kamp också som vi alla befinner oss i. Ingen liksom står utanför detta. Men där är ju i den här kampen så vandrar vi med Jesus. Och när vi vandrar med Jesus så har honom vid våran sida. Han omfamnar oss, han bär oss när vi inte orkar. Hjälper oss att tänka rätt och med blicken på Jesus och med blicken på korset så
kan vi undgå det? Och vi börjar formas efter ett annat ideal. Vi börjar formas efter andra principer. Vi börjar formas och få ett annat perspektiv. Och det är himlen som tar plats. Ju mer utrymme vi ger Jesus i våra hjärtan, ju mer av himlen får vi i våra hjärtan. Och ju mer av himlen kommer ut ur oss, ju mer av himlen kommer ut ur vår mun, ju mer av himlen kommer ut ur våra gärningar när vi möter människor. När vi möter människor i nöd, som den här rövaren på korset, så agerar vi inte bara utifrån ett världsligt instinktivt agerande, utan det är himlen som har fått forma oss. Så det är andra saker som kommer ur, andra reaktioner som uppstår. Att vi lär oss att vara tysta när alla andra skriker och pratar och skvallrar. Och vi lär oss att tala när alla andra backar och är tysta och inte vågar säga sanningen. Fyllda av nåd och kärlek. Och det sista. Lovsångarna kan komma fram. Eller det sista, min tredje punkt. Det finns ju hur mycket som helst att säga om det här. Att det jag redan har sagt egentligen, att Jesus personifierar Guds rikes attityd. Så när vi ser på Jesus så ser vi himlen och så ser vi Guds rike personifierat. Och låt oss också fortsätta i Kolosserbrevet. Jag ska bara avsluta med den versen. Och vers 12 och framåt. Kolosserbrevet 3 och 12. Klä er därför som Guds utvalda, heliga och älskade. Det är utgångspunkten. Vi är utvalda, vi är heliga, vi är älskade. Hur ska vi klä oss? Jo, i innerlig barmhärtighet, godhet, ödmjukhet, mildhet och tålamod. Här är himmelska. Det är en himmelsk klädnad som du får. Ha överseende med varandra och förlåt varandra om ni har något att anklaga någon för. Så som Herren har förlåtit er ska ni förlåta varandra. Och över allt detta ska ni klä er i kärleken. Bandet som förenar till fullkomlig enhet. Låt Kristi frid regera i era hjärtan. Den frid ni är kallade till i en och samma kropp. Och var tacksamma. Så det finns kläder varje dag. Det här är Guds karaktär, Guds egen, Jesu egen personlighet som du och jag kan klä oss i. Att klä sig är ju någonting aktivt. Varje morgon så går jag upp och så klär jag mig. Och precis som jag klär min utsida, och oj vad vi kan putsa på utsidan. Alla hårstrån ska ligga rätt och kavajen ska se rätt ut och skjortan ska vara rätt knäppt och allt ska vara rätt. Och vi putsar och fejar och det är inget fel med det. Men var med vår insida. Varje dag så ska vi också klä vår insida. Så varje dag när jag har klätt på mig mina kläder, så tänker jag okej, nu klär jag mig i den innerliga barmhärtigheten. Och när jag är på väg till jobbet i min bil eller på annat sätt, så tänker jag så här att om en herre idag när jag möter människor, låt mig möta dem i den här innerliga barmhärtigheten. Här är idag när jag möter människor, låt mig möta dem med din mildhet. Här är idag när jag möter människor, låt mig få förmedla din godhet. Att klä sin insida med Jesus Kristus själv. Då är du rustad för dagen. Och på något sätt så lyfter du blicken. Och det här är liksom praktiska tips. Och du lyfter blicken och du får andra perspektiv. Och när den här dragningskraften och gravitationen försöker liksom att irritera, ilska, vrede, lusta, allt som kan attackera dig. Men du är klädd på insidan med något annat. Godhet, mildhet, barmhärtighet. Det blir hjälp för dig. Låt oss stå upp tillsammans. Tack Jesus. Låt oss tacka honom för himlen. Jesus, vi tackar dig för himlen. Jesus, vi tackar dig för de himmelska perspektiven. Mitt i en värld, Herre, som mer och mer ramlar sönder, Herre. Där är korrupta politiker och kriminalitet
och så mycket orenhet och allt detta, Herre. Och du har placerat oss mitt i den här världen för att vi ska påverka den. Men Herre, ibland så påverkar den här världen oss, Herre. Och vi vänder våra hjärtan till dig och vi säger, Herre, förbarma dig över oss. Hjälp oss, Herre, att lyfta blicken. Hjälp oss att hitta de här himmelska perspektiven, Herre. Så att vi kan påverka på rätt sätt, Herre. Så att när vi möter de här rövarna, Herre, så möter vi dem i rätt attityd, Herre. Och när vi möter människor som bara har tappat fotfästet, Herre, och så möter vi dem med dina perspektiv, Herre, med dina ögon. Och vi tackar dig, Herre, förbarma dig över våra hjärtan, Herre, som ibland är känslokalla, cyniska, Herre. Cyniskhet är synd. Så vet du med dig själv att du möter mycket människor och i en attityd av cyniskhet och misstänksamhet och dömer ut människor. Ska du bekänna det som synd? Jag bekänner varje dag, Jesus, förlåt mig att min cyniskhet, förlåt mig att jag bemött den där och den där människan med en hård attityd, en felaktig misstänksam hård attityd. Förbarma dig över mig, Herre. Tack Jesus för det verk du vill göra i våra hjärtan. Jag bara upplever hur Jesus löser människor här just nu. Därför att du har sett någonting och du har försökt stånga dig genom den här muren av bara synd och saker som har funnits i ditt hjärta. Men du har inte kommit igenom därför att du har inte bekänt. Måste i ödmjukhet, precis som den här rövaren. Du ska identifiera dig med rövaren. Och säga att okej, om det här så är min sista stund, min sista andetag. Så Jesus, tänk på mig när du kommer i ditt rike. Det finns en värld bortom det synliga. Jesus, du är kung. Och du har ett rike. Och Jesus, jag vill leva för dig, för ditt rike. Och Jesus, jag bekänner dig som Herre över mitt liv, Herre. Och du, det här, ditt rike är inte av den här världen, det är av en annan värld. Jag vilar på andra principer och andra perspektiv, Herre. Jag tackar dig, Jesus Kristus, forma mitt hjärta. Forma mitt hjärta, Herre, enligt dina perspektiv, Herre, så att jag kan se himlen också här på jorden. Tack Jesus, låt oss prisa Herren.